Tjena. Tjena. Hur är läget? Det är bra. Välkommen hem. Tack. Du har hunnit klämt en resa till nu. Ja, men det är jävla kul. Det blir en jävla sista minuten grej. Men så, så halvdåligt att vi kom från Japan här. Om man var lite sugen på mer snö. Så blev det bara att jag och Oscar bokade så här, ja, men 48 timmar innan drog jag över till Vancouver. Så hade vi spanat mot Baker. Så det var ändå kul. Ja, shit, det såg helt dåligt ut. Nice! Yes, dropping a tree. Sjukt fina berg. För fan, hygg imorgon. Det var värt den här sista minuten bokningen, tror jag. It's hard to be an adult and a ski mom. Yes, we give it a try. Dropping in three. Det är annorlunda än hemma. Jajamän. So good. Okej, okay, känns som att det blir så episk solnedgång här. Kolla alltså, utsikten. Ändå ganska lång dag också. Började på liften, öppning var 40 minuter innan för att vara först. För att kunna få det vi ville. Och så nu har vi ändå varit uppe. Klockan är snart 4, men solen går väl ner vid strax efter 5. Så en liten bit på. Ska jag kasta en snöboll? Det är som att du ville komma in. När jag var där uppe. Men kolla. Ja. Fuck it. Tänk så att du fan. Vi använder inga mer bollar. Men då bort den bollen. Ja, nej, så du ska vara utanför, men. Nice. Han var där. Vi sköt solnedgången igår. Och där borta vi var tidigare på dagen. Ser ni? Det är svårt att se. Han står där borta. Han var väl typ 5 minuter före oss. Så vi missar den här. Det ser helt magiskt ut, men får kolla han shredda ner så kan se hur den är. Oskar, det där såg ju rätt härligt ut. Fan att vi missar den. Känns helt öde. Kommer upp där man ska köra så står en kille på toppen. Det roliga vi hörde är att drönaren gick upp tidigare så man förstod att det var något på gång. Men han såg ut att få ganska fint. Det är ändå ett bättre omgivning där. Fan vad fint det är alltså. I'm ready now. Adam. Yeah. Ready. Thanks for showing around and no problem. Great. Thanks. That's like top day of the year type of shit right there. It was pretty epic day. Ändå synd att du inte kunde hänga på, men ja, vi får se hur det är. Det är ju fortsatt så där här eller? Alltså ja, det är fostrande. Men jag tror fan vi ska ha lite kul ändå och sen tror jag det ser ut att komma något framåt. Så vi ska nog få såna här ändå snart. Fan vad skönt. Ja, men då drar vi upp och kika här. Det gör vi. Sjukt väder ändå. Att det är slask och vår här nere. Stenhårt där uppe. Relativt fin snö där uppe. Den är ändå kul att åka i. Det är där nere skakar lite väl i benen. Eller känns som tänderna ska släppa. Ja, exakt. Steinberg är fostrande kan man säga, men fan ibland är det skönt att vara iväg som en resa och fotat och inte åkt så mycket och bara få bränna ur benen lite. Gör sig redo för dagar som kommer. Förhållandena just nu är inte de bästa. Det är faktiskt ganska lite med snö, men som sagt, se ner och kolla prognoserna. Jag hörde om att det är någonting på väg in, så hålla tummar för det. Det var jävligt gött med lite snö. Så ner på afterski och kolla väderprognoser. Kolla här då. Ja, men grejen är, som jag sa, det ska komma snö. Engelberg visar, kan jag visa den här istället då.
Det ska komma över meter de kommande 6 dagarna. Och man ser, här är det ju framförallt tisdag, onsdag, torsdag. Så jag tror... jag tror vi kommer få bra. Men det man också kollar på, Chamonix får jävligt mycket. Men Chamonix, då ska man upp jävligt brant och jävligt osköna grejer. Ja. Det får någon annan göra än släger. Sankt Anton får mycket snö. Och det är det som är svårt här. När det snöar kan det vara ju svårt med skogen. Men som sagt, det kommer snö. Så jag tror det kommer vända och bli bra mot slutet av veckan. Ja. Se, kaffe. Jag kan nog ha lite utmanare då. Jag tror bara kommer 5-10 uppe på isskorpan. Uppe på isskorpan, så det kanske imorgon det händer mer. Är det bra att vända upp och reka och se vad som har hänt så man är redo imorgon? Det kan du bara komma i sidled. Precis. Då vill man veta vart jag landat. Du, det drar. Fick vi ner sådär. Kanske kan hitta något, men jag vet inte. Ett åk och kaffe. Ja, okay. Alltid bra. Ska vi vänta lite? Det kommer mer. Håll hoppet uppe. Givet. Det är ändå bra, det här måste ju ha varit face shots. Den kommer innanför kragen. Det är någonting! Okej, vi har fått med oss Follow God. Follow God, Rydén. Ska du hänga med ett åk? Eller två, tre? Ja, men hänger på något åk. Alla mina som jag skulle åka med försov sig, så att då är Mattias och Tim så snälla att ta med mig på ett åk, så kan jag köra lite follow på dem. Jag tycker det är bäst att man inte planerar, man träffar folk i livsgrön. Och så ja. Bara kör man. Alldeles en sån här då. Ja. Boys. Den var ju fet. Ja, men det blev ganska flat ljus här nere. Ja. Men vi har fått en fin morgon. Ja, här. Bra. Direkt. Bra. Fan på förstärkning. Olle och Tom har kommit hit. Tjena! Hallå. Vad sa vi? 30-plussar-gänget. 30-plussar-gänget. Vänster, höger, slängar. Roll, pan. Ja. Asgud. Nu blir det race. Galen snö. Eller? Jävlar vad det är rök. Det var helt sjukt fint. Nitlott att åka 2-3. Det måste ändå ha sett lite roligt ut. Yep. Det är ju
är sjukt snö. Värma på bra. Ja, men det ligger typ 20-30 eller 20, men det är så jävla bra. Helt perfekt. Kan åka hur snabbt som helst. Fan vad gott! Det hade varit värd. Det vore asfrän. Gör det för följarna. Det måste stå där, det skriker vi där nere. Tänk på kameran! Ska ringa Fredrik om så det blir någon fart på dig. Associated. Ja, då alltså, hänger man med folk med nock och spås, så får man ju. Det är bara att köra. Sponsored by sponsored riders. Vinnar kör först. Vinnar kör först. Man slipper välja. Ja. Sten, så här. Så. Ja, det är jag vann. Ja. Kul att kunde komma. Ja, ja verkligen. Bra dag. Tack att vi fick vara med. Tack ändå då. Ja, men ändå bara kommit upp i den här åldern. Det är inte alltid folk bjuder in den längre. Det finns ett helt gäng unga.